som man, Simon här och välkomna till en liten, vad ska man säga, speciell video idag faktiskt. Så idag så har jag helt enkelt tänkt och ge er 10 stycken snabba youtube tips från, ja, en youtuber, från mig då. Så 10 tips som jag försöker följa så bra som möjligt. Så det är väldigt många av er som skriver till mig hur jag ska göra för att få en stor kanal, hur ska den växa och bla bla bla. Så jag ska försöka att hjälpa er alla i en liten video, så är ni ingen youtuber har inga planer på att komma, eller börja med youtube så uh, kanske det inte är så nödvändigt att se den men det kan ändå vara intressant. Så, ja, jag satte ihop 10 stycken snabba tips här och uh, ja, jag kommer att berätta om dem snart, men uh, tycker ni att denna videon har varit till någon nytta så kom jag att tumma upp videon eller gilla den. Så, ja, det hade varit riktigt grymt om vi nådde väldigt många likes och tumma upp videon om ni tycker att tipsen är till nytta. Men ja, nu ska jag inte babbla mer utan vi börjar att gå direkt in på sak. Okej, okay, tips nummer ett är att du har bra ljud och bildkvalitet i dina videos. Det vill säga att det ska inte lagga och din mikrofon ska inte vara eh, dålig. Du behöver inte ha världens bästa mikrofon, självklart inte. Du behöver inte ha en som mig men eh, ett Logitech G35 Headset går fin finfint i början och eh, jag använde det i början så ja, jag tycker... Eh, det finns även en massa andra bra mikrofoner man kan köpa billigt så ja. Bra ljud och bildkvalitet måste. Man kan inte se på en video där det laggar och ja, HD ska det helst vara, 720p i alla fall, om inte 1080 gör Jag har 720 men ja, Ja, ni gör som ni vill, men bra ljud och bildkvalitet måste. Steg två är att försöka hitta ett bra samtalsämne i dina videos. Det betyder att du ska ha någonting att prata om. Du kan inte bara sitta här och bara, mm, nu menar vi kol, mm, det går vi upp, mm. Mm, för liksom, man ser ändå vad som händer på bilden. Utan det är bättre att ha någonting att prata om, typ kanske hur du känner, hur du mår eller ja, om du har ett intressant ämne som du har på hjärtat du vill prata om, så gör en video om det, för det är säkert många som skulle tycka det är intressant. Det är mycket intressantare än att veta hur vädret är där du bor, så ett bra samtalsämne är definitivt någonting som gör en uh, youtuber till en youtuber. Och det är det som gör varje youtuber så speciell, för alla har olika samtalsämnen. Och då, eller de ser i alla fall dem på olika sätt. Så, ja, tänk gärna ut innan ni börjar videon, vad ska vi prata om? Det försöker jag göra oftast, och om det inte typ är en serie där jag verkligen bara spelar och inte pratar någonting. Men annars så försöker jag tänka fram någonting, och det tycker jag ni också borde göra. Okej, okay, steg nummer tre. Var inte för tyst, men prata inte heller för mycket. Ja, det säger sig själv. Ingen vill sitta och titta på en helt tyst video där du inte säger någonting. Men pratar du hela tiden så hinner man inte riktigt hänga med. Så ja, håll en lagom, eh, lagom, eh, vad ska man säga, tempo på ditt prat. Så. Ja. Och tips nummer fyra är nu det viktigaste tipset. Och det är att du ska göra YouTube för att det är kul. Gör det inte för något annat, gör det inte för att du vill bli känd, gör det inte för pengar, utan gör det för att det är kul. Och det är en väldigt viktig regel. Blir det inte kul så blir denna videos inte bra. Och ja, om du känner att det liksom inte börjar vara kul längre så rekommenderar jag att ta en liten paus eller så. Men ja, gör det för att det är kul. Spela inte in när du är för trött. Och ja, eller inte för sent då heller. Och det här är ett misstag jag gör väldigt ofta, är att jag typ tänker att jag gör det senare, jag gör det senare. Så brukar jag spela in typ, som nu, nu är klockan kvart i tolv och det är skola imorgon. Liksom, jag spelar inte in för sent, utan försök spela in på dagen. Jag vet hur svårt det kan vara ibland när man kommer hem och verkligen inte orkar. Men ja, det är bättre att göra det, så ja. Jag ska försöka börja göra det igen, det var mycket bättre. Känn motivation när du gör en video. Och det här är också ett sak som du inte direkt kan påverka själv, utan det är lite som att göra YouTube för att det är kul. Så om du, inte känner, om du inte känner motivation för att göra just en video så kommer YouTube aldrig bli... Alltså det kommer inte gå. Du måste känna att du vill. Liksom det finns... Det går inte att tänka att en dag vill jag bli som Pewdiepie, om du inte tycker det är kul. Utan gör det för att det är kul och gör det för att du känner motivationen. Och tips nummer sju är då att du ska gärna ha med en kompis i din video. Och detta är för att helt enkelt det blir lättare att hitta samtalsämnen, det är roligare om ni liksom skrattar med varandra. Jag är ingen person som ofta sitter och skrattar själv, utan ja, jag tycker om att ha en kompis med som man kan skratta tillsammans med. Det, ja. Videon blir helt enkelt roligare om ni har någon, någonting att prata om tillsammans. Och steg nummer åtta är då att ni ska hålla ett moget och rent språk. Detta är något jag försöker att varje person som är med i mina videos håller. Att vi inte svär för mycket, att vi inte pratar skit om någon eller inte tycker illa om folk eller så utan um, ja, det ska, alla ska vilja se på det oavsett ålder och kön och ja, ursprung och allting. Man ska inte prata, inte rasistiskt eller någonting utan var snälla. <laughs> Nej men ärligt att, vem vill se på en video där folk sitter och svär hela tiden? Jag hade inte velat se det i alla fall så. Ja, tänk så här att så som ni vill se på en video så ska er video vara. Och steg nummer nio är då att du ska ladda upp så ofta som möjligt. Detta är någonting som kan vara ganska svårt ibland, speciellt om du har ont om tid, om du har mycket i skolan. Du kan vara rider som Jonte, då har man lite svårt att få tid över. Du kanske gillar att spela väldigt mycket tävlingsinriktat och LOL och andra spel som du kanske inte lägger upp videos på. Men ja, det är väldigt viktigt att försöka ladda upp så ofta som möjligt. Kanske inte dagligen, men så ofta som möjligt för annars så sticker dina tittare för att du inte laddar upp och... Ja, det är viktigt att du liksom håller dina tittare uppdaterade hela tiden. Annars så till slut så kommer folk tröttna för att det aldrig kommer något nytt. ja... Uh, yeah. Och regel nummer 10. Kopiera inte andra. Detta är då vad som gör varje youtuber så individuell. att... Om alla skulle typ, vi säger att alla skulle kopiera varandra och kört exakt samma serie, då hade jag ingen velat se på den. Visserligen så finns det liksom vissa gränser till vad kopiera är, så jag har ett väldigt bra exempel här att um, vi säger att Emil kör en map på Minecraft och sedan kör jag också den. Det är inte att kopiera folk. Alltså... Det, det är en sak som är väldigt, väldigt jobbig. Att om vi säger att Dirty Gaming eller Stamset spelar en map som jag sedan spelar. Då får jag massvis med hate för att jag har kopierat dem. Och jag och Kevin har faktiskt funderat på att köra det här. Um, ja, det, vi kommer att starta en liten serie och Stamset har tydligen kört den. Och vi hade ingen aning om det. Så jag är lite rädd hur det kommer att gå med det. Men um, ja det, vi gör verkligen inte det för att han gör det. Utan vi gör det för att vi själva vill Och det verkar vara en bra map. Och tyvärr är det ju så att de bra maps som vill alla spela och då så blir det mycket den här kopieringsanklagningen. Emil har gjort en väldigt bra video på det här som är i beskrivningen som ni kan kolla på. Så ja. Men alltså kopiera så menar jag att sno inte samtalsämnen och tycka exakt samma. Det är självklart skillnad på att ta inspiration och kopiera. Men ja, samma grejer är inte kul utan... Ja. Försök bli, vara originell, men det finns vissa gränser för vad att kopiera Jag tycker att ni ska kolla på Emils video faktiskt, den beskrivningen. Men ja, det var faktiskt allt för idag. Och här är tio stycken tips. Vill ni ha ytterligare tio tips så kan ni gärna kommentera och gilla videon. Så ska jag försöka sätta ihop lite fler tips här. Så jag hoppas det har varit till lite nytta för er som försöker få en liten start på YouTube eller som redan är YouTubers och känner att ni behöver lite mer tips. Det här är mina tio bästa tips och jag försöker följa dem så... Jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och har ni gjort det så kan ni gärna gilla videon. Ledsen att det inte blev någon vlogg när jag sa det här, men... Ja, det kändes som jag inte riktigt... ville ha en vlogg idag. Det kändes som att jag behövde en liten fin bakgrund. Ja. I alla fall, ha det bra!